to Stockholm. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep your seat back and table upright and escape brutally from cabin baggage until the fasten seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening overhead compartment as cabin baggage may fall out. Before leaving us, ensure that you don't leave any belongings behind. When disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the jet bridge or stairs. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We hope that you have enjoyed this flight with SAS Starlines. Until next time, and from all of us at SAS, we would like to thank you for flying with us today, and we look forward to seeing you on board again soon. I will also take the opportunity to wish you a really good weekend. Välkommen till Stockholm. Av säkerhetsskäl ber jag dig behålla säkerhetsbältet fastnat, hålla stolsryggen och bordet uppfällt samt utrikesvägar är fria från handbagage till skylten med säkerhetsbältet är slängt. Var försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut. Innan du lämnar flygplanet, kontrollera så att du inte glömmer kvar något ombord. Var uppmärksam på nivåskillnaden mellan flygplanet och bryggan eller trappan när du stiger av. Rökning är endast tillåten inom särskilda rökområden. Vi hoppas att du har haft en trevlig flygning tillsammans med oss på SAS och Starlines. Tills nästa gång vi ses vill vi tacka för att ni har valt att flyga med oss idag. Och vi ser fram emot att se dig ombord snart igen. Och jag vill även passa på att önska er alla en riktigt god helg.